går on-track pirater, men det är långt fram till en bortflyende duo som leds av Selmer Io och kommer in nu av 200 meter hem. Spickleback-Face försöker att ta upp jakten. Selmer Io och Samu Sundqvist sitter lugn i båten. Spickleback-Face lärmar sig något, så även on-track pirater. Men Samu Sundqvist höjer näven i skyn när han vinner med 7. Selmer Io för 11 och 1.